Ja, då har det alltså blivit dags för finalhit nummer 2, 15 meter. Och för start alltså Adam Bills, David Karlsson, Felix Davidsson, Jonas Hellström, Mikron, Albin Karlsson, Martin Larsson. Där har vi löparen iväg. Och det är väl en Hässelby-löpare, jag tycker det ser ut som har mest bråttom första biten. Det är Adam Bills från Hässelby som drar upp tempot. Sen har vi 2 Akele-löpare som följs av Bill Crown. Huddinge Ice stjärnveteranlöpare, det vackra löpsteget, Bill Crown. Fortsatt Adam Bills upp mot 300 meter. Sen har vi David Karlsson och klubbkompisen Albin Karlsson. Sen kommer Bill fram där bakom. Det som har flera svenska rekord på medeldistans. Både inomhus och utomhus. Det är inte bara en veteran. Löpare han har också haft en framgångsrik karriär som internationell löpare med flera personliga rekord i världsklass. Adam Bills fortsätter att dra med 5 varv kvar. Nu ser vi att bägge Akele-löparna faktiskt närmar sig nu och ser ut att ansluta Adam här. Nu går upp mot 600 meter löpta. 3 varv alltså. Ser efter cirka 44-45. Får man då snart gå i kamp. Martin Larsson, ytterligare en Huddinges veteranlöpare med 5 varv kvar. Då ser vi att Akeles David Karlsson går om Adam Bills. Jag ser om Adam väljer att haka på. Det ser så. Adam Bills passar på att få bra draghjälp där. Medan den andra Akele-löparen Albin Karlsson får lite svårt att hänga med. Ja, då kommer Albin tillbaka faktiskt. Han förstår att det är klokt att om möjligt försöka slå följe. Det brukar gå lättare om man har lite sällskap. Samtidigt som jag säger det så ser det ut som David får en liten lucka. David Karlsson han ser i täten just nu. Ja, Adam Bills har inte gett upp där. Han försöker att hänga på. Och då kommer också den andra Akele-löparen Albin Karlsson tillbaka. Och vi ser att Bill Crown fortsätter göra ett fint lopp där bakom. Han har passerat klubbkompisen 778. Jonas Kom igen David! Ytterligare en stark veteranlöpare och Felix Davidsson Bernt. Vänlig och löpare. Då har vi snart alltså inte mer än 2 varv kvar alltså för ledande David Karlsson för Nico Akele. Fortsatt Adam Bills som vill ju få släppa en lucka nu framåt. Och så har vi Albin Karlsson som fortsätter att försöka. Det är bra David! Häng i nu! Som nästa blir. Vad är kvar nu för Felix Davidsson Bernt för Värmdö? Martin har ytterligare ett varv. Då är det snart klockringning för David Karlsson och det ger de här killarna på bästa stöd nu på sista varvet. David Karlsson, Nico Akele, Adam Bills. Och sen har vi den unga Albin Karlsson för Nico Akele som nu kämpar för att de möjligt kommer tillbaka. Så Bill Crown som har gått starkt. Jättebra. Det är bra David! Häng i!
som ensam löper på fjärde platsen. Nu ser vi det att Fredrik Davidsson har gått i kapp. Danderyds Jonas Sällström. Och så ser vi om Jonas orkar hänga på. Och målgång då alltså för David Karlsson, Nico Akele in som vinnare i B-finalen. In som tvåa då Adam Bills. Och så in som trea har vi IK Akeles Alvin Karlsson. Kommer John Bill Crown. Han har gjort ett starkt lopp in där som fjärde löpare. Nu ska vi se. Då kommer det en uppgörelse här. Danderyds Jonas Sällström försöker jobba sig kapp. Värmdös Felix Davidsson Felix han anar väl faktiskt faran och lyckas